Tjena sammans, det är Daniel här och välkommen till en liten video där jag berättar varför vi tog en liten paus och att jag nu kommer komma tillbaka och kanske Zack kommer hjälpa till mig lite, fast det vet jag inte riktigt än. Men det som kommer hända på kanalen är alltså att vi kommer börja lägga upp lite lollmontage. Jag håller på att planera ett lollmontage typ. Det handlar om Yasuo. Och vi håller på att planera med en ny serie vi tänker göra. Det heter Hur lätt är det att scamma någon. Och då ska vi försöka gå runt och försöka scamma folk och se om de går med på det. Om de går med på det och vi får itemet så kommer vi såklart ge tillbaka det. Och det kommer ni se i videon. Och det här är bara för att testa hur lätt det är att scamma någon. Och ni kan också se liksom metoder vad scammers kan göra mot er. Så jag tror det är ganska lärorikt och en bra serie. Så var gärna uppmärksamma när vi lägger upp de videorna. Och jag tror det kommer bli riktigt nice. Men om några dagar då kommer en lollmontage som planerat. Jag tror när ni kollar på det här så kommer det nog upp på onsdag eller torsdag. Så ja, det blir nice. Men tack för att ni kollade och vi ses i nästa video.